Hallå? Ja, tjenare! Har jag kommit till Christer Lindbom? Nej, det är Christer... Lindholm? Nej, det är Christer... Henriksson? Nej, det är Christer... Wallander? Wallander, vad fan? Jag heter ju... Pettersson! Christer Pettersson! Ja, vi har ett erbjudande till dig i alla fall. Jag är inte intresserad av någonting sånt. Men du är redan kund hos oss ju. Nej. Var ringer du ifrån? Jag ringer från Erik. Jag ringer från Macross. Har jag aldrig hört innan? Nej, det är inte så många som har hört om oss. Men du, Pettersson! Jag heter ju inte Pettersson, jag heter ju... Köttfärssås! Christer Köttfärssås! Vad fan är detta för fan? Det stämmer, ja. Ja, absolut. Vi har precis fått in en... Större. Stora som en bamsing. Ni kan sluta. Handla på. Men ska vi inte försöka med lite mer kontorsdjur då? Sorl. Det kanske låter mer som ett kontor.